Välkommen till vloggen som är. Här är en vlogg som jag ska managera vid budgeten till att ha elbil i färgen. Jag har själv en Nissan Leaf från 2018. Döttren hon har en Nissan Leaf från 2012. Till att ha elbil har vi några fyrmånader vansar sjående som allt annat. Jag ska mera prata lyssnande nu om till att löa hemma och kvart krävs. Hette så löje boxen som man färfra sev. Boxen själv är det första att löa avköpes från sev. Man skriver under en sattman där vi sev här man släpper att lana löje boxerna. Så om det är som kostar i höst man ska göra klart till att häva löje boxen är det arbete som elinstallatören skulle göra för att göra klart. Det är allt från att stretcha kaplar och till att göra talna klara sig som man häver en sikring för sig. Som så från sikringen för ut till boxerna. Och i munnen för värda dyraste nog att stretcha den sikre kaplen från husen och ner till garagerna. Hon är öllig enkelt som så. Här är en utgång som här man kan kaplen in till bilen för att lata upp. Hitt som skulle gjøres til at kunne styre boksene, og så jeg ser kan ha samband med boksene, at her er en nettkabel som er strekt fra husene nå, og om til garasjene, og som er rettet til her. Det er så at ser kan fylle vi hvordan støvene er av ladeboksene. Ladeboksen selv, og det er øyelig enkelt som sagt, her er det tvær knøtter og en noen knøtt. För att kunna bruka boxerna och för att kunna löa bäge hemma och att det allmänna löjstöjnar har man brukt för ett chip från SEV. Chippet ser sådär ut. Det är simpelthen en identifikationschip som man brukar som man lägger ett boxerna för att kunna locka in. Det ser man att det är allmänna löjstöjnar. Man sätter den simpelthen till här på ett, tar man hur kapeln till och så ber till att starta en löjning. För att löa en elbil hemma så kan man göra det på två måter. Den ena är att bruka löjboxerna som jag visste om. Hitt är man som oftast får en kabel vid bilen som man kan sätta till det vanliga strömnät. Månen är hur så kött bilen laddar. Vid vanliga strömnätet så kan man gott räkna vid att det är en trutsch eller fyra finnar. Så langt jeg at lade bilen som jeg bruker løyboksene fra SEV. Som nevnt, så er det to måter at løye bilen hjemme. Det ene er vi kaplene som jeg bruker til løyboksene. Og hin er vi kaplene som finner vi bilen, som er til at løye direkte av nettmån, av strømnettmån. Hester bruker en vanlig stikkontakt på helvina och så hin man sätter till bilen. I kapeln så fyller vi till löjboxerna. Hon ser så lajs ut. Här är så att ena stitch som fyller i löjboxerna och ett som fyller i bilen. Här är lyftnen som är. Här ser man här som man gör en färdtelefon.
med antall løyer, så ser man hvordan lengt man er gammel. Det her som fører er batteriet av bilen kjøtt ved at det er folk. Da er blinket av sørste ljøs. Her er løyekassen. Her har vi, som sier Anne, så har vi tver møller. Da vi har vi klokken her på, da er det sett til så løs at boksen selv finner det av nær til best at loa og spraya løgnsene ut så løs at det er tøyene her styrsnek for belastninger av nettene som ser. Om man velger hentan knøtten her, så börjar han löa på en av vägen och löjer en till bilen är fotler. För att ända löjningarna så må vi täcka och släcka löjningarna från bilen. Det här gör jag bara att likla tills den är med. Så nu är det klart att täcka ur bilen först. Täcka ur här på ett. Och jag äter det. Og så gjerne kan jeg så peke kappen ur hesmen. Så rådlig leder jeg sammen etter, leder jeg nå gjerne bilen. Vånen at jeg finner litt akkurat på sjøet nede i bladjesnån. Lirøy, sånne som er, øverst jeg etter min kamera igjen, og hjelp til. Annars, ha det godt, til neste ferie.